Som pärlor svävandes på ytan smekte verkligheten min kind. Här var jag nu och här skulle jag förbli. Jag flöt in i en värld av ovisshet och mörker tills dagens ljus öppnade mina stängda ögon. Allt stod framför mig likt en öppen dörr till Jerusalem om Gud fanns i allt, så fanns han även i mig. Hans strålar värmde min panna och jag hörde en viskning att här ska du stanna. I avgrunden fann jag min längtan. En längtan efter ett liv. Det var där det hände. Det var där jag vände min blick. Nu lever stillhetens tystnad inuti min manliga kropp. Nu dansar den lilla pojken, till Guds strålar tar stopp.